come away with me on a bus. Come away with me and I'll never stop loving you. On a mountain top, come away with me and I'll never stop loving. Hej och välkomna till våran konsert. Roligt att få uppträda för er idag. Vi ska uppträda med 5 låtar. Och den här första var då Come Away With Me av Norah Jones. Och jag valde den här låten med hit idag för att Norah Jones var populär då jag gick här på La Foy en gång. Och då spelade vi mycket Norah Jones och därför vill jag ta en av hennes sånger med. Nästa låt heter då Work Song. Och från början är det Cannonball Adderleys låt. Men vi har lyssnat mera på Nina Simones version. Handlar om en person som har gjort någonting som har stulit. Och hamnar jobba på tågvägar. Breaking rocks out here on the chain gang. Breaking rocks and serving my time. Breaking rocks out here on the chain gang. Cause I've been convicted of crime. Hold it steady right there while I hit it. Well, I reckon that I ought to get it. Been working and working, but I still got so terribly far to go. I committed crime, Lord, I needn't. Crime of being hungry and poor. I left the grocery store, man, breathing. When they caught me robbing
store. Hold it steady right there while I hit it. Well, I reckon that I ought to get it. Been working and working, but I still got so terribly far to go. I committed crime, Lord, I needn't. Crime of being hungry and poor. I left the grocery store, man, breathing, when they caught me robbing his store. Hold it steady right there while I hit it. Well, I reckon that I ought to get it. Been working and working, but I still got so terribly far to go. Gonna see my sweet honey bee. I'm gonna lay this chain of a run. I'm gonna lay down somewhere shady. Lord, it sure is hot in the sun. Hold it steady right there while I hit it. Well, I reckon that I ought to get it. Been working and working. Been working and slaving. Nästa låt av First Aid Kid. Låt som heter Emmylou. Och de här är två systrar från Stockholm som har gjort den här låten för att hylla först och främst Emmylou Harris, deras förebild, men också då Graham, måste lunta, Parson och Johnny Cash och June Carter förstås. Emmylou. Thank you.
Nästa låt heter Gunpowder and Lead. Jag tycker om country, pop och rockmusik, så därför har jag valt den här och den föregående låten. Miranda Lamberts låt. Och den handlar om, så som jag har analyserat texten, att man ska inte slå någon. Man kan få tillbaks också. County Road 233 under my feet. Nothing on this wide rug but little old me. I've got 2 miles still. He makes bail. And if I'm right, we're heading straight for hell. Oh, I'm going home, gonna load my shotgun, whip out the door and light a cigarette. He wants a fight, well now he's got one. He ain't seen me crazy yet. He slapped my face and he shook me like a rag doll. Don't that sound like a real man? I'm gonna show him my little girls are made of gunpowder and lead. Got 2 miles still. He makes bail. Oh, and if I'm right, we're headed straight for. He pulls in the drive, gravel flies, but he don't know what's waiting here this time. No, no, I'm going home, gonna load my shotgun, wave at the door and light a cigarette. He wants a fight, well now he's got one. He ain't seen me crazy yet. He slapped my face and he shook me like a rag doll. Don't that sound like a real man? I'm gonna show him the little girls are made. Gunpowder and lead. Oh.
Ja, nu är det dags för våran sista låt. Och om det känns så där att det är en ganska bra bit och ni tycker jamma, så det är bara att dansa med. Jag ska göra det. I Wanna Dance av Whitney Houston. I wanna feel the
That's a good the song. Keys, that's a lovely song. It's difficult. So it's I wanna know, have you ever seen the rain? Vi befinner oss i kursgården Kristina i Kristinestad och vi håller på med ett integrationsband. Deltagarna är från Västafrika. Vi övar in några låtar här som vi kommer sen till slå ihop med ett lokalt band härifrån Neiden. 2, 1, 2, 3, 4. Banden har ju varit en så stor tradition i sydöstra botten. Det har kommit jättemycket blåsorkestrar, spelmän, coverband, dansband härifrån. Så det är jättekul att få bjuda på den här sidan av kulturen med de här invandrarna. Så jag ser jättemycket fram emot att se det här slutresultatet i studion som vi kommer att slå samman med det här lokala bandet. Det har varit riktigt intressant och jättekul och lärorikt det har varit här som dragare. Man märker att deras inställning därifrån att alla sjunger, alla spelar. Ingen har som speciella roller utan alla vågar. Och det har varit jättekul. Det finns mycket som man får lära sig, ta till egen kultur från det jag har lärt mig från deras. Så det har varit väldigt intressant. The confidence in Lucas have put me more. It has motivated me to act more and I am seeing a little bit improvement in me and I hope I'll get my goal like the way I want. Yeah. Including me, this is my first time. But I'm very happy to learn from Mukaris because he's a good teacher. Before I have never done this before. I don't know that one day that I will be able to play this guitar, but today I'm very happy. If you look a month back, if you see where you guys started from. Yeah. If you Isaac, you couldn't take a chord, yeah, and now you're changing. Yeah, nah, yeah. So that's really nice. And you, Destin, you're fast, yeah. Fast learner. So it's really nice. So I'm looking forward to the studio. It's going to be awesome. Yeah. I'll test you. We hope so. Idag befinner vi oss på restaurang Gastro i Kristinestad och vi ska göra två traditionella husmanskosträtter, en pakistansk och en nordisk maträtt. Vi ska göra köttbullar, en sån här nordisk traditionell lunchmat, så det ska vi köra idag och det blir gott. Idag jag ska la en rätt som är riktigt populär i Pakistan som är som typ street food. Det heter som Shanwari chicken karahi. Det kan man äta varje dag. Det är där folk äter nästan varje dag. Huvudsaken är kryddor. Här finns tomat som är huvudkryddor eller salt och peppar. Och där i Pakistan de använder så mycket aromiska kryddor. Som har mycket doft och de vill ha lite stark och den har mycket smak i. Typ curry eller den här kummin och koriander. Men nu tiden som man ser att i finska mat det går att ändras så mycket. Att det kommer småningom alla möjliga kryddor här i finska maten. Men om man använder chili här så man måste använda lite grädde att det jämnar smak. Det behöver inte bränna halsen. Chili. Naapurit osa käyttää chiliä niin paljon, niin meidän on pakko laittaa vähän chili kanssa. Hei, lite Anna i Finland om man ska börja göra lunchmat. Så. Vi går ju hela tiden mot hälsosammare maträtter. Vi använder hela tiden samma recept egentligen, men vi ändrar på det bara så det blir hälsosammare. Alla de rätter som har funnits alltid så kör vi fortfarande med.
lämna inte det så starkt, men om en stund så... Så känner man av det. Ingefära kommer också smak och stark. Det är ingefära stark. Nu befinner vi oss på Lappfjärd folkhögskola i den nya studion. Och vi kommer att köra en podcast idag. Vi har som två kulturer som möts i spelmans tradition anda. Så vi kommer att ha en podcast och ha lite olika diskussioner kring det ämnet. Så det blir som lite folkmusik härifrån som möter västafrikansk folkmusik. Så kommer vi att jamma ihop där, så det blir väldigt intressant att lyssna på vad Kenneth och Francis kommer till koka ihop. Så kommer vi få hit ett par dansare, så kommer de till visa upp lite gammal folkdans som är traditionellt här för den här delen av Österbotten. Och det kommer att bli väldigt intressant att se hur det kommer till spel ut så där dagen. For me, folk music in general kind of give you a window into somebody's culture, who the person is. You learn a lot about someone through their music, especially their traditional music. When I listen to Ostrobothnia folk music, I kind of feel a bit, you know, attracted to it, and I'm a very, very curious. I want to learn more. Spännande möte, absolut. Det var ju väldigt spännande musik. Men sen så har jag ju hållit på med ganska mycket annan musik. Och så att improvisationselementet är jag ju bekant med. Så att jag tror nog att vi ska hitta någonting. Om vi jammar ihop, så tror jag nog att det kan bli intressant. Mitä minä haluan sanoa täällä? Tämä päivän taivute on... Jag befinner ju mig på Vasa teater, men de som deltar idag så befinner sig i Kristinestad på olika håll, bland annat finska gymnasiet, svenska gymnasiet och sen också alkuvaihegruppen som befinner sig där. Så vi befinner oss alla lite på olika håll fysiskt, men alla är vi tillsammans så här digitalt via Zoom. Syftet är kanske just det här att prata och reflektera kring bemötande, hur vi bemöter varandra, svårigheterna med att bemöta varandra när vi kommer från olika bakgrunder, har olika historier, olika normer, olika attityder, olika sätt att vara. Och också att vi har olika kroppsspråk, hur vi uttrycker oss och att det kan liksom ibland också leda till konflikter. Och att vi behöver då lära att tolka varandra generöst helt enkelt. Drama handlar ju om bemötande och hur vi samarbetar och hur vi liksom skapar någonting tillsammans. Det är ju lustfyllt och kollaborativt lärande som det handlar om i allra största grad. Och det bästa är ju förstås att man kan möta människor på plats och verkligen mötas på det viset. Men nu förstås i coronatider så är det utmanande och då fick vi prova på det här digitala medlet istället. Det var väldigt roligt efter workshopen just när jag satt och pratade med några av de här deltagarna och deras tankar kring hela det här och just det här att de blev väldigt ivriga på att diskutera just det här att hur vi kan lära oss ta mera plats
hur vi kan starta det här bemötandet och vara den som tar första steget. Så det, jag tror det blev en jättestor insikt för många av ungdomarna och lärarna i våra svenskspråkiga och finskspråkiga skolor. Så det var jätteroligt att se den insikten. Och också det här att nyfinländarna, att de fick lära känna och se andra människor och att nu kanske hoppeligen nästa gång de ses så här fysiskt på vägen eller i butiken, att man lite kan säga det här hej till varann. Att det är ett litet steg, men det kan vara också så otroligt stort. Just nu så befinner vi oss på Kristinestadsnedens hemslöjdsgård. Det här är integrationscafé och här så umgås vi över kulturgränserna. Vi byter åsikter och funderingar tillsammans samtidigt som vi virkar och stickar och har riktigt mysigt. Så det är integration genom hantverk. Och de här kvinnorna som sitter här bakom mig, så de har varit här nu då hela februari och hantverkat med oss. Och när de kom hit så var de ganska noviser. De har egentligen ingen erfarenhet av hantverk, för att i deras skolor så har man ingen slöjdundervisning. Och därför tycker de att det är jätteskojigt när deras pojkar till exempel lär sig att virka i skolan här i Finland. Så det är jättetrevligt. Jättetrevlig grupp och vi har kommit varandra nära. Hej på er alla och hjärtligt välkomna ska ni vara till det här programmet där vi bekantar oss med Stina Engvalls utställningar på Galleri Gottorp. Terve kaikki ja tervetuloa mukaan tähän ohjelmaan, missä me tutustutaan Stina Engvallin taidenäyttelyihin Galleria Gottorpissa. Tervetuloa mukaan. Välkomna med. Ja, här är vi nu då i det hitflyttade Hebret som kom till Gottorp förra sommaren. Och blev uppbyggt här på nytt. Det är ett gammalt Hebre från början av 1900-talet. Och här i nedre våningen så kan man samlas om man har ett möte till exempel. Eller man kan också hyra det här för sammankomster och fester. Och i övre våningen så finns det sovplatser och möjligheter till övernattning alltså. Nu i det här läget så har det kanske inte varit så stor rusning hit, men att några bokningar har jag. Jag har också satt ut min konst här på stockväggarna, fast det är mörkt, lite mörkt, för vi har ingen elektricitet här. Så väljer man det här boendet så har man faktiskt valt ett miljövänligt alternativ. Och då får man också nöja sig med att gå på utedass. I den här lilla stugan här sitter Alice från Alice i Underlandet och dricker te med sina vänner, hattmakaren och hasselmusen. Och här är det åtminstone roligt för barn att gå in, men jag tror också vuxna uppskattar den här lilla utställningen. I shamanträdgården här på Gottorp så sitter husets shaman och förutspår framtiden för alla som är nyfikna. Och hon ser väldigt snäll ut och har mest goda nyheter att berätta. Sen finns här också ett glashus och där står Hildegard och rör i grytan och kokar ihop en häxbrygd. För det finns ju många häxor här på Gottorp.
i häxhuset så får man ta del av den lokala historien i Kristinestad. Och här berättas en ganska dyster tid när man brände häxor på bål. Fyra kvinnor fick sätta livet till när de blev anklagade för häxerier och trolldomskonster. Och den här utställningen så fokuserar ju då på Brita Larsdotter som det berättas mest om. Och varför hon blev anklagad och alla protokoll från rättegångar och vittnesmål av barn till exempel som fick vittna i de här häxprocesserna, vilket ju var förfärligt. Och andra i stan som fick för sig att det var nog Brita Larsdotter som var orsaken till alla människors olyckor och att korna sinade och att till exempel i borgmästarfamiljen så drunknade två söner och hustrun där, Kerstin Karlsdotter, hon menade då att det här var Brita Larsdotters fel, att hon hade lagt en förbannelse över hennes familj. Här står Per Brahe, stadens grundare, och här är gamla rådhuset, så vi har försökt återge en bild av Kristinestad som man kan tänka sig att det har sett ut på 1600-talet. Och nu, för inte så länge sedan, så kom det ut en bok som heter Bödel, yxa och flammande bål, Pyövelin kirvesia leimoavat roviot. Och här har jag och mina systrar Sonja och Rosmarie, som ju har gjort den här utställningen tillsammans. Så vi har dokumenterat den i en bok som är både svensk och finskspråkig. Och alla texter som finns här och dockor och bilder så finns alltså i den här boken. Och sen lite bakgrundshistoria till häxförföljelsen i allmänheten. Inte bara här utan också ute i Europa och Norden. Affischer med bilder av olika växter. Och det är Sonja Lappeteläinen som har sammanställt de här. Och berättar på vilket sätt man använde örter i medicinskt syfte. Ibland kanske också med lite onda avsikter. För det finns ju väldigt giftiga örter i naturen också. Men många av dem som blev anklagade för häxerier så var just sådana personer som hade stor kännedom om just det här hur man använder örter. Så till exempel stormhatt där så är ganska van, kan ju vara ganska vanliga i våra trädgårdar. Och vi har den till exempel här också och den är väldigt, väldigt giftig. Och man sa att häxorna blandade det här giftet i kärleksdrycker. Här finns då målningar och texter som handlar om hur folks vidskepelse på 1600-talet. Så var man väldigt vidskeplig och folktron levde starkt kvar i folks medvetanden. Till exempel visste man att rönnbär och rönnkvistar var ett bra knep att skydda sig mot onda makter och häxor till exempel, så man satte upp rönnkvistar och man förvars sängar och vaggor. Och det finns även berättat att Brita Larsdotter hjälpte en kvinna i trångmål genom att visa hur man går genom en kluven rönn.
Och man gick tre gånger genom en kluven rönn både bak och fram. Så då kunde man få hjälp med eventuella problem som man hade. Och så finns det mera texter om de här fyra kvinnorna då som blev avrättade och sedan brändes på bål. För här i Finland och Sverige åtminstone så brände man inte kvinnor levande utan man halshugg dem först. Och sen brändes de. I den här lilla stugan här så finns en utställning som heter Livet i Kristinestad på 1600-talet som handlar om människors vardag och hur det förlöpte här i vår lilla stad för 400 år sedan. Och utställningen är uppbyggd som tittskåp med små dockor och interiörer. Både utifrån, från torget till exempel, och kyrkan och skolan. Och sen finns det texter på svenska och finska som berättar. Här är då en utställning som jag har jobbat med i vinter och med bilder från min barndom. Och det finns också en del texter till de här bilderna. Och det är alltså barndomsminnen från Pjelax där familjen bodde då jag växte upp. Då jag var i 5-7 års ålder. Och så är det från Kaskö. Eftersom min
mor var hemma från Kaskö och morföräldrarna bodde där. Och alla somrar så tillbringade vi på selgrund ute på skären. Så ja, det är situationer som jag kommer ihåg och som jag har försökt bearbeta i mitt minne då. Och göra till konst. Jag har också målat porträtt av mina vackra mostrar. Så här finns fyra systrar som då växte upp i Kaskö. Och den yngsta av dem var Vineta, min mamma. Två av dem så for till Sverige som man gjorde på den tiden. Och levde där. Här till exempel så har jag en tavla av mig själv och min väldigt stora katt i Pjelax. Och min pappa var lärare på folkskolan i Pjelax och där bodde vi. Och än idag så tycker jag det är förfärligt att man rev det vackra stora huset som jag har så fina bilder av från min barndom. Och fina minnen. Här är fågeltornet i Pjelax och det finns kvar ännu men är så dåligt skick att man verkligen inte ska ta sig upp dit inte. Men det här är då ett minne från en utfärd till fågeltornet och dit var det lång väg, det är ju i Klobbin som vi säger och det är en bra bit att cykla från skolan i Pjelax dit. Och jag var liten och på den tiden så fanns det inte cyklar för barn utan alla cyklar var samma storlek och man svevade någonstans mellan styret och tramporna när man försökte ta sig fram på en cykel. Här är en bild där det finns en tupp med vid min sängkant där jag ligger och läser. Och den där tuppen hade stor betydelse för min utveckling vad det gäller läsandet. För min mamma hade en bra pedagogik för att få mig att läsa. Hon sa att om jag läste så mycket varje kväll så då skulle tuppen värpa någonting till morgonen. Och det var då i allmänhet något godis så det var väldigt motiverande att lära sig att läsa vilket jag gjorde då vid 5 års ålder. Ja, och sen förstås är det ju väldigt, just att jag målar mina mostrar så då tänker jag att alla människor som man har haft kontakt med i sin barndom så påverkar ju ens liv längre fram. Att på något sätt så lämnar de kvar i minnet och speciellt mormor och morfar var viktiga personer i min barndom. Och här har jag avbildat min mormor i trädgården i Kaskö på Rådhusgatan. Och hon hade en väldigt vacker trädgård. Och i mitt minne är den väldigt, väldigt stor. Men egentligen var den inte så stor. Men den pryddes av snäckor. Det är det som jag minns bäst av trädgården. Att där fanns väldigt fina stora snäckor som var en vanlig dekoration i trädgårdar i Kaskö åtminstone som var en hamnstad. Och båda mina morbröder var sån här robusta fiskare. Det var Heimer och Pelle. Och här har jag målat min favoritmorbror Heimer som sitter med en fisk i famnen. Thank you.
här rummet så finns en utställning som nu är här för andra sommaren, och den består av 11 stycken kvinnodockor. Och de här dockorna berättar en historia. De har alla namn och de kommer från olika tider och från olika miljöer. Och de berättar lite om sina liv, och så finns det också musik och sånger till. Och man kan lyssna på dem via en sån här app. Så kan man lyssna på dem på min hemsida. Här finns också hörlurar som man kan använda. Och här till exempel är Angialo, som är en nomadkvinna. Och så har vi en vikinga hustru som heter Sigurd, som väntar på att mannen ska komma hem från en av sina långa resor ute till havs. Och så är det Guinevere, som är en mytisk person som kanske har funnits i verkligheten, och hon skulle i så fall ha varit hustru till King Arthur. Och Guinevere och King Arthur så berättas det många, många historier och sagor. Och enligt legenden så skulle hon då ha varit otrogen med King Arthurs närmsta riddare, Sir Lancelot. Och på grund av det så tänkte Arthur faktiskt bränna henne på bål, men då kom riddaren Lancelot i sista minuten och räddade henne. Och så har vi Margareta, som också finns omnämnd på häxutställningen, och som var en av de kvinnor som blev dömda för häxerier, men sen benådades och bara förvisades från stan. Bara förvisades. Vilket också var ett grymt öde på 1600-talet. Så finns kaptenens hustrun Alfhild Stark här. Och hon berättar till exempel om en resa när hon var med kaptenen, och sina barn fick följa med på en resa. Och en seglats. Och så beklagar hon sig över sitt... att hon måste ta hand om allting i hushållet och hemmet, medan kaptenen är borta förstås. Och när han kommer hem så vill han bara festa och ha roligt och dricka punch. Och så har vi Marianne, som hör hemma i 60-talet. Och hon är där i brytningstiden när kvinnor börjar frigöra sig mera. Hon har inget arbete, hon har ingen utbildning, och när barnen har växt upp så börjar hon fundera att varför lever hon ett sånt liv att hon är beroende, hela tiden beroende av sin man, och måste be om pengar. Och så är det Edith, som är lite stickgalen. Hon har stickfrossa, vilket är ett vanligt fenomen för tiden. Och så har vi en globetrotter här, Elin, som tycker om att resa. Och en flyktingkvinna, Nanaida, som berättar om hur hon tog sig hit till Finland. Och här är Madame Blabla, som är en före detta varieté show, har jobbat inom showbusiness, och nu börjar hon fundera att varför hon får så lite engagemang. Och hon tänker att det är kanske något fel på hennes kropp, eller att hon är för gammal. För det kan man ju som kvinna vara då, redan i 40-årsåldern, i underhållningsbranschen åtminstone. Men som sagt, man kan lyssna på de här kvinnornas berättelser om man tar sig tid.
finns mina glasvåningar. Både nya och också lite äldre. Och de här målningarna är gjorda på ett speciellt sätt. Det heter på engelska reverse glass painting. Och på svenska finns det inte något riktigt bra uttryck, men man brukar prata om bakom glasmålning. Därför att de är målade på baksidan, direkt på baksidan av glaset. Och bilden ser man alltså genom glasen. Och då målar man oftast motivet spegelvänt. Och man målar sådana konturer och yttre detaljer först. Och så fyller man på bakom och målar bakgrunden till sist. Så det är en ganska mödosam procedur. Men om man lyckas så blir man jättenöjd själv. Och det här har jag hållit på med nu då i 5 år. Såna här målningar har jag också med på den naivistiska utställningen i Itala. Som jag också har deltagit i nu för 50 år. De är målade med helt vanliga oljefärger. Och det tar länge på grund av att det måste vara en torktid mellan varje skikt. Så att om man först målar konturerna så måste man vänta tills konturerna har torkat. Och sen så tar man följande och så väntar man igen. Därför har jag ofta flera målningar på gång samtidigt. Ja, här uppe på vinden så har jag 2 andra konstnärers arbeten. Och den ena är Kylliki Lahtinen som är bosatt i Åbo. Och hon har små naivistiska oljemålningar. Mycket trevliga. Och så är det Sonja Lappeteläinen, alltså min systers tovade tavlor. Som ju också är en speciell teknik att göra konst på. Stina, nu när vi har gått här runt omkring så har vi ju sett många olika konstsamlingar och, som du har arbetat med. Men att, frågan är ju den att vad var det som gjorde att du började med just det här naivistiska konststil och fick idén till att skaffa hit de här små stugorna och börja allt det här? Ja, det är ju ganska länge sedan faktiskt som allt det här började. Och det började med att jag och min syster Sonja, vi hade utställning i ett rum här i den här uthuslängan. Och då kom det väl säkert så pass många intresserade så att vi tyckte att det var värt att fortsätta nästa följande sommar. Och det gjorde vi. Och sen dess då så har vi flytta hit en hel del byggnader, till exempel galleribyggnaden, häxhuset och nu senast Hebret där. Och idén till själva häxutställningen som vi har gjort då med Öspel, jag och mina systrar, den fick vi på en gemensam resa över till svenska sidan. I Norrland så finns ett fint häxmuseum också. För där var de här häxprocesserna väldigt omfattande. Och till exempel på en dag i Torsåker så avrättar man över 60 kvinnor.
Så det måste ju ha varit ett sånt förfärligt blodbad utan like. Och då började vi fundera lite att vad hände i våra trakter då? Att fanns det någon form av häxförföljelse här? Och det fanns det ju. Så allt det här runt häxförföljelsen för mig är som intressant kvinnohistoria och väldigt beklämmande. Ofta är det ju kvinnor som råkar illa ut i kristider. Och under 1600-talet så hade de ju överhuvudtaget ingen talan alls inte. Och jag tycker att det är fruktansvärt att tänka på hur man behandlar de här kvinnorna. Och man kommer inte ifrån det att det var männen som dömde.